Så, Knarkus. Vi börjar igång ännu en gång. Ja. Ja. Take two. Ja, hej och välkomna. Nu så kör vi en ny custom map här på Joystick-kanalen. En högkvalitativ map ifrån Valpskotts hemsida. Och denna map heter Fly från kapten Brus. C-Brus. Och oj, nu funkar det. Tack. Ja. Oj, nu får vi läsa här då, regler. Välkommen till våran custom map Fly från kapten Brus. Ta inte sönder något block. Sätt inte ut egna block. Spela på pisfull. Sätt ut betyg efteråt. Följ vägarna och ha roligt. Oj. Oj. Jag råkar ramla. Jag har börjat bra. Är det något mer viktigt? Finns det någon story? Vi kan se om det finns. Det finns lite diamond grejer här. Det är lite mat. Oh ja. Ett svärd. Ja, det finns bara en uppsättning diamond. Vi får dela på den. 64. Jag hör en sleep at night. Det är färs här nere. Hoppa in the distance short. Hoppa ner, hoppa ner. Nu är vi ju... Okej, här kommer story. Är ni med då? Jag vet en story. Du blir sugen på att göra ett äventyr, men du hittar inget. Den onde kapten Sebrus är din ärkerival. Han dödar dig och du hamnar här. Nu får du äntligen ditt äventyr. Kapten Sebrus är 6999 år gammal. Och det han önskar sig på sin 7000 årsdag är en uppstoppad valpskott. Se till att du inte blir uppstoppad. Ta dig fram på banan och ta alla hans skatter så han svimmar och dör. Lycka till! Jag känner mig ju riktigt uppstoppad i magen. Det gör det. Ja, då är det nog kört. Vart tar du vägen? Det bara hoppa ner i vattnet. Ner i vattnet, rakt ner bara. Jajamän. Oj, nu hamnar jag i en grotta. Där är du. Här är jag. Tjena. Välkommen i det heliga skrottet. Tjena, du får de här. Ja, sätt spawn point ska man klicka på. Du får den här. Så. Tackar. Och jag kör boots och... Oj, vad snyggt. Fix, boots och igen. Moderna brallor med hål för knäna, ser du det? Ja, snyggt. Här får du 32 mat och sen ska du få hälften av mina blommor. Så. Oj, vackert. Var det något i den här kästen, eller? Nej, det är helt tomt här. Jag tror att man kan lägga i saker här, va, kanske. Ja, just det. Om man vill behålla det, kanske. Annars är det väl bara att vi springer ut i väg här då. Mm. Jag fattar inte riktigt det du läste i början. Hade Sebrus dött? Eller vem hade dött? Står det? Nej. Sebrus är vår ärkerival. Vem dog då? Nej, vi ska se till att vi inte dör. Men vi ska... Nej, jag vet inte. Han vill ha valpskott uppstoppad. Och vi ska se till att vi inte blir uppstoppade. De gamla gudarnas bibliotek. Här inne ligger en libro och en bok. Då läser jag då. Senaste nytt. Nu har kapten Brus, Sebrus, börjat gräva sig till de gamla gudarnas bibliotek. Ta dig härifrån så fort som möjligt. Du måste ut ur biblioteket och upp ur grottan via guldgrävarnas gamla gruvgång. Vilket är det? Guldgrävarnas guldiga grävgång. Gungbräda. Guldfot. Jaha. Gulsot. Petro, stopp. Ja, just det. Vi har en lever här. Ja, okej. Var sätter man den då? Ja, och jag sätter den in till dörren typ någonstans. Men det går inte. Nej. Ja, så. Där. Nice. Dags för lite park. Wow! Jag klarar inte den knappen. Då kör vi. Vi är ju pros. Oj, oj, oj. Tyvärr har inte du kvar ditt... Mitt gamla tangentbord. Nej. Check hands. Då går vi in här och checkar in. Klart. Tomt, tomt. Tomt, tomt. Sådär. Jag har en... Jag har Captain Sebrus favosten på mig. Vill du ha den? Är det så? Kan du hålla i den? Captain Sebrus favosten. Nice. Nu ska vi åka ner ett black hole. Oh.
Spännande. Oj, oj. Proppet där. Oh, nice. Check hörna. Checkar vi in. Ingenting här. Så. Ja, check hörna. Checkmate. Kan vi inte gå in här eller? Nej, kanske inte ska. Jag går och kollar. Det är en skylt där borta tror jag. Mörker. Mm. Oj, oj. Stopp. Man kanske ska trycka på knappen. Oj. Ja. Vart hamnar jag nu? Bäst att gå ner. Tja! Spännande. Varför inte gå ner i vattnet? Vem är det som säger allt det här? Jag vet inte. Ah. Ja, jag fick Kapten Bruce glänsande kristall. Den kan du få då. Schysst. Nice. Vad är det för kristall? Nu går vi upp här. Nu får man inte checka in längre. Det känns som mappen håller den i handen hela tiden. Man liksom behöver inte vara rädd. Glöm inte att du har speciella stövlar. Mera parkour. Är det här en single play map? Vi har bara ett par stövlar. Har du någon sån här feather grej eller? Feather falling, ja precis. Jag har ju det. Men jag behöver inte det. Inte. Kör bara. Kör bara. Kolla här nu. Ja, det var nära. Nej. Stimulera den gamla. Löper man inte om man håller inne? Om man håller inne C3L, visst löper man då? Ja. Går man lite? Nej, det går ju inte. Nu känns det som vi är tillbaka i gamla goda dagar här. Så. Har du en spawnpoint? Där, så nu kan vi ju... Kapten Brus röda sten hittar jag här uppe. Röda sten? Checkpoint. Nu kan vi välja att hoppa av tornet eller gå fegisstegen. Oj, oj, oj. Det går det. Det här kommer inte förbi tillbaks nu. Jag kan ju inte... Så. Har du tryckt på någon ny respawn där uppe, eller? Ja. Så ja. Välkommen. Här får du lite wösten då. Oj, nu går den bra. Jag gillar när man visar redstone så här tydligt. Ja, men det jag tycker jag är proffsigt. Då ser man att det är någon som har tänkt till här. Jag var ska vi härifrån då? Polis. Aha. Ner. En liten kista här, jag gissar på att vi ska... Nej, det var ju där vi åkte ner nyss. Mm-hmm. Senaste nytt. Kapten Bruce har nu kommit till smaragdtornet och vill ju som sagt döda dig. Nu måste du ner i marken. Här ska vi. Ner här. Ner i marken. Om man vill döda den, då ska man ner i marken. Yes. Och en ny spawnpoint där. Och Kapten Bruce dyra guld. Sen kan ju du ta det. Ja, okej. Fint. Man gillar ju guld mycket. Det här tycker du om. Ja, jag som inte kommer att få ett smaragdblock. Nej. Nej. Och jag brinner fortfarande. Jag måste jag respawna. Det var ju den sista, hon ska hoppa där runt hörnet. Den här är ju svår. Kolla! Ja, den är ju det. Du får stå, inte stå inte i hörnet utan hoppa. Ställ dig där ute på kanten och hoppa så blir det enklare. Nej. Oj, nu är jag nästan framme här. Hopp.
Där. Här står det: nu kan du gå upp till landet igen genom gruvgången, för nu har Sebrus glömt bort att bruset brusar som din farfar grävde. Sista hoppet. Nej. Går det? Tjena. Du brinner. Ja. Två hjärtan, ett hjärta, ett och ett halvt hjärta. Och Synd. Vänta lite. Här vet du, blir det spawn point. Oj. Checkpoint. Oh, spetsiga pilspets. Den är spetsig. Gå runt. Vadå går du? Tips. För att komma härifrån måste du spåna alla Iron Golem. Hur gör man då? Skulle vi gå runt eller skulle vi gå här? Jag tror vi ska gå in här, men hur gör vi? Hur spånar man? Tror du det? Döda alla zombies med hjälp av Iron Golems, men det finns ju inga... Eller hur gör man en Iron Golem? Ja, du sätter väl... Det låter som att något inte funkar. Ja. Det är inne, nej. Tips för att komma ifrån måste du spawna alla Iron Golem. Du sätter en Iron ovanpå. Men jag har ju ingen Iron. Finns det någon i de här dispensers-grejerna då? Kan du högerklicka på dem? Det är bara spawn zombies. Ja, de kommer ut här. En massa sand finns. Och skyltar. Gå runt. Ner här, eller? Nej, men det är där vi kommer ifrån. Ja, det är här vi kommer ifrån. Som menar man, gå runt upp för trappan så här, antar jag. Jaha, okej. Ja, det måste man göra. Ja, okej. Då så. Då är jag med. Det går inte att göra någonting. Spawn zombie. Om jag tar ut den här spawn zombie så borde inte det spawnas från zombies där. Jaha. Så då. Nu bara att vi fightar dem här. Har du någon pickaxe då? Nej. Vi kan bygga en egen. Sebrus Iron Golem. Om du sätter ut en Iron Block på den här då. Så. Ja. Men är det inte något annat man ska göra? Det är väl inte bara... Nej, inte. Iron tror jag inte. Ingen aning. Men det är att det är ju tre lager. Det ska ju behöva ett lager här liksom. Vänta. Jag fixar det här, vet du. Oj. Här. Nu. Checkpoint. Okay. Nej, man behöver ju en... Nice. Nu blir det lite vatten. Är det här rätt? Är det här rätt checkpoint? Nej, man ska ju sätta på en... vad heter de? Nej. Måste man hoppa på dem, tror du? Eller kan man bara simma? Jag vet inte. Det här hade ju varit tur. Jag älskar parkour. Kan byta namn. Joystick parkour, kanske. Joystick park hour. Park hours. Oh. Oj. Hej! Oj. Där. Nej!
Hör du tre? Jag simmar nu. Okay. Saltiness. Så. Det var inte så mycket action i den här mappen, känner jag. Mycket park hour. Följ glövstövn. Okej. Okay. Följer vi glövstövn. Oj, nu blir det nog lite parkour här fram, tror jag. Tror du det? Glövstövn parkour. Oj, mera parkour. Oväntat. Jag undrar hur, hur kan vi slå zebrus i parkour? Är det så? Parkour. Om vi vinner all parkour så har vi vunnit över zebrus. Jag har konstigt att en av de där Iron Golems hette zebrus. Känner jag är lite mystiskt. Det är ju lite mystiskt, ja. Varför hette han det, kan man undra. Finns det en konspirationsteori här? Står det på den här? Hoppa ner, okej. Okay. Alltså. Jag klarar den nästan i alla fall. Klarar du ett hopp till? Ett hopp till. Här kommer jag. Bakom dig. Kapten Bruce bor här. Da-na-na-na. Han har... Läser vi här då. Kapten Bruce är tyvärr på ett annat ställe. Men det står ju att han bor. Jag är på ett annat ställe för att jaga du. Jagar du. Inte jaga dig, jagar du. Han har gjort så att om någon går in i hans tillhåll så sprängs... Flytta bara. Hans hjärta. Oj, oj, oj. Det var ju lite dumt. Han har alltså dött nu. Oj. Och han skrev det här innan alltså. Ja. Varför har han gjort det? Varför har han gjort så att om någon går in i hans tillhåll? Hans hus är ditt. Du har nu klarat mappen. Wow. Skulptur av zebrus. Är det så här han ser ut alltså? Ja, här finns den. Var kommer jag in här? Ja, där. Titta. Men det här var ju en bra map det var. En fartfylld map. Här är ju kist. Ja. Oj, titta här. Vilken underhållning. Kist med ingenting i. Nice. Oj, oj, oj. Tar man ingen skada längre? Jag vet inte. Är det lite lustigt att vi överlevde det? Vi är där mökt här inne. Sätt ut några till. Så. Ja, men nu ska vi kanske summera denna map då. Hur... Ja, att folk har stannat kvar och tittat på den här videon är ju lite förvånande, skulle jag säga. Om vi ens lägger upp den här, tror jag. För... Ja, ett kort montage. Av våra parkour skills. Ja. Zebrus måste ju in på något sätt. Nej, jag säger så här. Den får en tablett zebrus. Men inte mer än så. Okej. Okay. Ja. Och du då? Jag säger att den får... ja, alltså den får ju otroligt bra parkour skills. Alltså om man ratar den efter parkour bara. Men ratar man den efter en valpskott map så är den lite för välgjord för att vara en valpskott map. Så därför får den bara ungefär en halv zebrus av mig. Okej. Ja, men det känns som att vi har undersökt den här nu och kan gå vidare med nästa då, kanske. Mm, det tycker jag. Den här var ju extremt tråkig, alltså.